Där handlar det om Gyllenkroken. Som man ser det nu, den absolut viktigaste platsen att vara för mig. Förut var det ju bara psykoser och schizofreni, va? Och det är det ju inte nu, utan det är ju... Alla som har lite problem är ju välkomna hit till Gyllenkroken. Och det är mycket bättre, det stiger hela tiden nivån då, va? Så att det inte bara är människor som mår dåligt helt och hållet, utan att det funkar så tycker jag. Bra då, va? Och jag har också psykisk ohälsa, så det är därför jag är här. Ja, det är liksom en verksamhet där man får komma på lite sina egna villkor på grund av sin sjukdom. Det är själva det här stället som jag kände var väldigt inbjudande, och jag just nu då för 3 år sedan så var jag väldigt mycket själv och ensam och målade hemma då en hel del. Och förstod väl inte själv att jag behövde någon typ av social, alltså bara människor runt omkring mig. Och så fick jag möjlighet att spela här en kväll, och då sa Christer som är musikansvarig att du är välkommen tillbaka. Och så kände jag att ja, men jag testar, och så frågar Linda som är ansvarig för Café Coopen om jag ville vara med i Coopen, och så tänkte jag ja, jag prövar, och så sakta men säkert så har jag kommit med mer och mer, och det betyder jättemycket för mig. Jag har fått vänner som ger mig otroligt mycket, och det är vänner som jag träffar privat, vänner som jag träffar här. Ja, det betyder ju allt, så den sociala biten och sådana grejer, och speciellt jag som har schizofreni då, det blir ju precis som jag har hört, att man drivs ju till ensamhet och man sitter ensam i en lägenhet och man kommer inte ut. Så Gyllenkroken betyder väldigt mycket, den sociala biten och sånt, va? Man blir som en vanlig människa. Gyllenkroken betyder så. Jag får lära mig mycket om mig själv och om andra människor. Och jag får mycket kärlek. Jag får väldigt mycket beröm. Jag tror aldrig jag får så mycket beröm. Jag får beröm varenda dag. Så jag liksom, det svämmar över, så jag får liksom nypa mig själv ibland. Och jag får framförallt... Den omsorg och kärlek på det här stället, det tror jag inte att jag har upplevt någonstans faktiskt. Så att Gyllenkroken för mig blev... Det var nog den respekten som jag blev bemött med. Och att man på sina egna villkor däremot kan prata med andra människor. Och någonstans kanske då prata om vad som har hänt tidigare, och man får liksom i ganska lugnt tempo en relation med andra. Så att, och det tycker jag Gyllenkroken står väldigt mycket för, liksom att du får gärna komma som du är. Och det som jag tycker är skönt, det är att jag får känna mig fri här att vara den jag är, och att de accepterar mig för den jag är med min sjukdom. Det tycker jag känns väldigt skönt när jag kommer hit. Och det är fantastiskt roligt här, tycker jag. Att finna självkänslan man inte har, en resa kan hända, hela livet tar. I unga år formas din person, intygets nyckfulla aversion. När omvärldens mantra skanderar att endast utvalda passerar, frambringas en skildrad martyr, och vem vet vart galärskeppet styr.